Idag är jag hemma hos familjen Nyman och vi ska idag avsluta projektet som vi har haft det senaste året med filmer som berättar och visar om livet med diabetes. Nu har det snart gått ett år och vi är väl något klokare vad det gäller Nikes diabetes typ 1. Men tyvärr så tror jag fortfarande jag får lov att säga att vi är förvirrade, fast kanske på ett litet högre plan. Man lär sig ju hela tiden mer och mer. Jag tror alltid vi kommer vara lite konfunderade och lite förvirrade. För det är nu lite så diabetes typ 1 fungerar. Det är inte konstant. Vi möts hela tiden med nya utmaningar. Det här året som har gått har varit superhäftigt. Vi har träffat jätteroliga människor. Vi har fått resa. Och som familj har vi faktiskt haft superroligt. Vi har valt att dela med oss i de här filmerna vissa saker. Och det var lite det som var syftet när vi inledde det här projektet för 12 månader sedan. Att dela med oss av det som vi tänkte, det här kan ju komma till gang för andra familjer. Och det hoppas vi att det har gjort. Jag inledde också i januari med att säga att det finns 50 000 människor med den här diagnosen. Och jag vill återigen poängtera att det finns 50 000 olika berättelser. Det här är vår. Idag så närmar sig julafton med stormsteg. Och vi har valt att prata om avslutningsvis vad vår önskelista, hur den ser ut. Nike, vad är det du önskar dig i vad heter jul? Att den här sjukdomen går bort och det finns ett botemedel. Att jag önskar mig ett botemedel, det behöver jag väl knappast säga. I år önskar jag att Molly blir en riktigt bra diabeteshund, för då blir det lättare för Nike att med sin diabetes. Jag önskar att man slutar att säga att diabetes typ 1 är en livsstilssjukdom. Det är det inte, det är en autoimmun sjukdom. En av anledningarna till att jag tror att det är så svårt att få in bidrag och medel till just forskning är för att man inte tar det tillräckligt allvarligt. I julklapp önskar mig mycket snö. I vissa landsting i Sverige så är det en självklarhet att få den utrustning man behöver för att vårda sin diabetes typ 1. Medan i andra är det inte alls en sån självklarhet, och det tycker jag är oerhört sorgligt. Så på min önskelista står det helt klart att alla ska ha rätt till den behandling och de behandlingsmetoder som de har behov av. Jag skulle också vilja önska att, vad heter det, att ni inte var så rädd, för ibland är hon rädd för att bli för låg eller för hög. Jag önskar att man hittar ett botemedel. Filippa, vad önskar du dig julklapp? Jag önskar mig ett nytt rum. Det gör vi. Det är fruktansvärt tråkigt att beroende på var man bor i Sverige, rent geografiskt, så får man olika hjälp i form av resurser. Det är naturligtvis inte alla som vill ha en resurs, men jag tycker att det ska vara upp till den som ansöker om det. Om man behöver det så ska man faktiskt också få det. Jag önskar att personer inte dör i vissa delar av världen för att de saknar insulin. Jag önskar att alla de som är nydebuterade eller som har barn som precis har diagnostiserats. Jag önskar dem att de får se en inblick, och kanske vår familj, att det faktiskt fungerar. Jag säger inte att det har blivit lättare för Nike eller att det gör mindre ont för Nike. Absolut inte det jag säger. Men man får ändå tillbaka sin vardag för att man helt enkelt måste. Det finns ju inget alternativ. Under de senaste åren har en av förbundets stora fokusfrågor varit situationen för barn och ungdomar med diabetes. Vi har genomfört undersökningar, projekt och vi har tagit fram informationsmaterial av olika slag. Filmerna med Nike, mamma Malin, pappa Finn, stora syster Filippa och diabeteshunden Molly är en del i den här satsningen. Och vi har nu i 12 avsnitt fått följa familjen och hur livet med diabetes kan te sig. Det har varit en fantastisk resa och många ögonblick där man har känt igen sig. Nu börjar året gå till sitt slut och ni har nästan varit nästan överallt med oss. Play the hand I'm dealt, I can only
tacka när jag hit. Titta på oss. Du kan stödja Diabetesförbundet och Diabetesfonden i det fortsatta arbetet och i kommande projekt. Bli medlem på www.diabetes.se. Du kan också bli månadsgivare till Diabetesfonden eller skänka en gåva eller skicka ett sms. Du kan läsa mer om detta på www.diabetesfonden.se. Tillsammans är vi starka och vi kan göra det lättare att leva med diabetes.